Kan du ge en kort beskrivning av Moberg Pharma? Moberg Pharma är ett snabbt växande svenskt läkemedelsbolag. På 7 år har vi tagit oss från 0 till 400 miljoner kronor ungefär. Och senaste året, om vi tar senaste 9-månadersperioden, så växer vi med 42%. Och det har varit en blandning av organisk tillväxt och förvärvad tillväxt. Vår kommersiella verksamhet är framförallt i USA, där vi har 5 varumärken som vi säljer på alla de stora kedjorna. Och det är mer än 90% av vår omsättning är i USA. Sen har vi också en mindre distributörsförsäljning runt om i världen. Men framförallt har vi också ett stort värde i den pipeline som vi utvecklar med 2 fas 3-projekt. Och där MOB-15, vår nästa generations nagelsvampsbehandling, tror vi kommer bli vår allra största produkt. Kan du berätta om utvecklingen under det tredje kvartalet? Vi hade en stark utveckling i USA med bra tillväxt för våra, framförallt våra stora varumärken. Och det stora satsningen under det här året var ju för New Skin, där vi satsade på en förtydligad positionering och en annonskampanj kopplat till det. Och det gav verkligen resultat det här kvartalet. Vi hade 36% tillväxt i försäljning till konsument under Q3. Och det var en lansering då som startade i juni, och tittar man på hela 9-månadersperioden så var det 17% tillväxt. Också för Carasol Nail, vår huvudprodukt i USA, så hade vi 17% tillväxt i konsumentförsäljning över 9-månadersperioden. Och däremot så har distributörsförsäljningen för Carasol Nail gått ner en hel del. Det är den lanseringen som startade i Asien för 2 år sedan och fortsatte under förra året, har inte riktigt landat som vi hoppades på. Så den stora tillväxtmöjligheten för oss finns på i den kommersiella verksamheten, vilket också syntes under tredje kvartalet. New Skin uppvisade god försäljningstillväxt. Är du nöjd med utvecklingen, och vilka möjligheter ser du för Dermaplast? Mycket nöjd med utvecklingen för New Skin. 36% utveckling i det senaste kvartalet talar nog för sig själv, och vi kan bygga vidare på den utvecklingen. För Dermaplast så har vi det här året jobbat med att kartlägga vilka möjligheter som finns. Och vi ser en del superintressanta möjligheter, framförallt inom sjukhusområdet, där det tidigare egentligen produkten sålt av sig själv, men det går att göra väsentligt mer med produkten. Och vi tror att vi vet att det finns ett väldigt stort intresse bland nyblivna mammor för den här produkten. Den lindrar smärta i underlivet efter förlossningsskador. Och det här stora intresset kan vi utnyttja på ett helt annat sätt än vad den tidigare ägaren gjorde. Så jag ser goda möjligheter att driva tillväxt också för Dermaplast. Kassaflödet förbättrades väsentligt jämfört med första halvåret 2017. Hur ser du på bolagets finansiella ställning? Q3 var ju starkt, både vad gäller EBITDA och vad gäller kassaflöde. Vi frigjorde rörelsekapital, vi hade en bra lönsamhet i verksamheten, och dessutom fick vi in ytterligare medel efter avyttring av varumärken. Så bolagets finansiella ställning idag är ju mycket stark. Vi har 120 miljoner kronor i kassan vid utgången av Q3, och vi har också en outnyttjad checkkredit. Sen väljer vi att utnyttja en stor del av det här överskottet genom att investera i framtidens storsäljare, MOB-15, och det är jag övertygad om är en väldigt bra investering. Ni har uppdaterat tidsplanen avseende patientrekryteringen för MOB-15. Hur konfident är du med att ni kan slutföra patientrekryteringen under 2018? Vi har sjösatt ett väldigt omfattande åtgärdsprogram. Vi förstår orsakerna till att patientrekryteringen har tagit längre tid. Vi är väldigt nöjda med kvalitetsaspekten av det. Vi får in rätt patienter i studien, vilket är det allra viktigaste för att uppnå ett bra resultat. Och nu känns som precis rätt program är på plats för att uppnå det här under nästa år, precis som vi kommunicerat. Kan du ge oss en uppdatering avseende BUPI? Allting är på plats för att starta fas 3-studien för BUPI, så det enda vi väntar på är godkännande från myndigheterna. Och sen ska den här studien starta då som Cadilla Pharma finansierar i sin helhet, och som kan öka värdet för oss väsentligt av BUPI.